pröva. Leta, peka, vakta. Vissa vandrar, andra tutar. Satsa, flyga, landa. Sakta, driva, långsamt, rida. Ligga, hänga, slucka. En glor, en flyr, en drack. Många letar, fler kör. Sprang, flug, full. Några, alltså inga. Inga, alltså alla. Flera, många. Ingenting hindrar mig. Vi har allt vad vi behöver. Drick det här. Här vill jag stanna. Vad är detta? Tyst, jag har steg. Jag går min väg. Det behövs inget spioneri. Ingen släpps in utan visitering. Känn här. Skingar er. Nu seglar vi. Hopplande, hoppande, jagande. Bubblande, rullande. Rakt in, blundande. Red och hugg. Gick och brann. Steg och skrek. Häcka, kräka, varpa. Grisa, kalva, lamma. Flyga, rulla. Segra, driva. Simma, fastna. Falla, sjunka. Samla, packa, stupa. Stapla, torna. Lasta. Slusta, styra. Lotsa. Veta, värma, borsta. Tvinna, mangla, skala. Lysa, spruta, ryka. Gula, droppa, bulma. Licka, dugga, smälta. Stelna, koka, brinna. Svalna, stråla. Spricka, multna, mogna, blomma. Visna, gråna, gula, svartna, blåna. Lufta, isa, snöa, jorda, vattna. Hyvla, såga, spika. Mejla, raspa, fila. Tela, hamra, pensla. Armera, kandera. Attardera, värdera. Gummera, tapetera. Förbälla, marmorera. Lackera, förstena. Tyst när jag skriver. Är det långt kvar? Du tiger. Har du sett förut? Vad hände här? Får vi besök? Är någon här? Det börjar bli intressant. Gör som du vill. Varför kommer du? Ta den här. Hör nu. Jag kan bara ställa fel frågor. Men syns och hörs. Kommer in realiteter. Jag vill försvinna obemärkt. Det är någon på dörr. Åtar du dig jobbet? Låt mig förklara. Fas in mig i dig. Det går mot ljuset, tro mig. Natt ger bro. Dräkt ren. Växt platt. När runt hugget ner. Man blir. Vem nu där? God å. Utvi. Säckfläck. Böjd. Platt. Gul. Grov. Läpp. Vass. Här. Skog. Kyss mig, kommun. Se gott ut detta. Det är jag. Rullar, lyfter, hugger, bränner. Stänker, skakar, svartnar, brinner. Immar, kryper, snurrar, saxar. Hissas, sättas, blandas, synar. Munnen, ett rotsystem. Tänderna, en lövkrona. Pannan, en
ju bra att nästan en lavastum. Vi gifter oss. Ta fart. Fattar eld. Knicks. Bens. Kom nu. Hör du. Vi drar. Kvicksfri. Klä dig. In där hård blir. Böjd man. Ta rund. När tand får mjuk. Fem dörr. Man hård smal vips. Platt. Väg natt skog. Vass mun ger svart. Mer natt hög skog. Vit hand. Stor in. Åh. Gul böjd. Och ut där. Se själv. All kraft, all sorg. Skriv snart. Ta den. Bra gjort. Pass på. Nämligen storligen vanligen. Istället. När som helst minimalt dessutom sannolikt, underligt, synligt, långsammast. Ansikten i järnvägar. Människor, spårvagnar. Evighet, vårsånger. Giftandes, segrandes. Spridandes, bäddandes. Innanför murarna. Nedanför möblerna. Utanpå väggarna. Ovanpå klippa. Nedan intill skärmarna. Under jorden. Mitt i kistan. Under vattnet. Mitt i sjö. Prata inte. Utan spela. Varsågod, sitt ner. Märks något. Det är inget att tala om. Jag är inte intresserad. Nästan hade mycket, kunde medan ganska. Nästan riktigt, nästan. Varför många? Måste många? Bordet är dukat. Varför sitter du och vaktar kistan? Gå ner till mottagningen. Du behöver inte ropa. Det går så länge det går. Ärlighet vara längst. Solen är min bror och månen min syster. Gjort som gjort. Prat fyller ingen mage. Nu går mot Ölvor vart du går. Rör på galoscherna. Låt mig tänka. Det är så mycket folk. Då kilar vi. Vi har en tiga, du och jag. Jag blir förvånad, det är klart. Du ska inte röra dem, inte se på dem. Gå ifrån mig. Säg mig allt. Glöm inte käppen. Spärrkrita. Är det dags? Är det slut? Månen slocknat. Brinner det? Åberopa. Åsanka. Åvila. Åkomma. Och ingås. Fördubbling, upprinnelse, överlog. Kan du tala, falla, brinna, brinna? Ryker du? Vem släckte? Vad hände? Vem skrek? Är du vaken? Sviker minnet? Vi växer, sätter fart. Vi stiger, blir lättare. Växer ihop, förtunnas, förgasas. Klingande, smäktande, skriande, förfärande, rasande, lysande, brännande, slumrande, skrämmande, förhärskande, kroppare, delfående, och lös, bryderi, tillflöde, knaggel, tillstymmelse, vibration, kommer det, försvann i hinnorna. Bränder, händer, ränder, tänder, gräva, sveva, näsa, väsa, skråma, roma, hållös, spårlös,
beröra, förgöra. Kötsligt, plötsligt går i bitar. Ombrytet. Sticka, svicka. Svalna, svalna. Varsam, sparsam. Begravning, förslavning. Fixorna fort. Gula, blå. Åh, svårt. Gammalt och fläckigt. Tungt och evitalt. Det här är roligt. Ja, vad ska man ropa? Det är rått. Det är grant. Känner mig tvungen, förstår du. Men roligt var det. Jag sprang. Sen känner igen. Det är mörkt. Otydligt och högt. Var det kulkvarn, kylus i kylhåror. Det brukas med vinnande kallt vatten. Avkylning. Avkyls hastigt, produceras. Avkylus krossas, mals. Så skjuts i vagn. Tilläckningstornet, fjällen avlossnas. Rörgränsande yta till synes. Stöttas i vatten. Filtreras, kristalliseras. Kullbeständig. Kokas oskalad. Ren, hårig. Krigsviktig. Texta gärna. Kortvarig, utida. Kontrollera att tid och plats stämmer. Ja, det var den delen. Ska vi göra det igen? Var omfångsrik och ordagrann. Var världsomspännande och självskriven. Dra ett streck och finn vad du vill. Sträck fram handflator, icke se. Sker häftiga idétillväxande. Religiös knivkastning. Träd och möbler, Erik Tila. Ett tåg av kundvagnar sniffar förbi. Var vildväxande och långsiktig. Allestädes allmänlig. På kamrater installeras svängdörrar. Världsmän dignar under fjäderskrular. Ombud kläs i kavrak. Intressenter utsiras med sjok. Ytterlighetsbeteende jordas vid handgemäng. Väggar med tjocka prickar och feta punkter. Svettvård förebygger sladd och rost. Smackljud tilltar. Spridda talkörer. Avbrott, genombrott, sambrott. Varje yta tas i anspråk. Stolar och bord dras samman under folk. Hejarop överfaller. Trygghetssociala vidtas. Distorsion hjälps till. Springfötter, hoppfötter, grävfötter, simfötter. Spjutbärare släpar på grodmans munderingar. Apportörer i först anordningar. Vitabilisk elfenben är håriga vita nötter av elfenbenspalm. Och vissa frukter innehålls isabilisk talg. Persian får från Centralafrika, Asien. Nu sliter loss deras päls och döljer de nyfödda lammen. Filtar djurhår. Får ull för finare och nöthår för grövre. Ur hudar, brosk, ben innehålls limämnen. Det finns benlim, hudlim, brosklim, senlim, snickarlim, görs av hud eller ben. Rysklim är hud eller benlim. K-
Tunnelim, Hyllim, Kasinlim, Gösta Mjölk, Pergament, Breds av Får, Get Kall, Svin, Plyn, Rövas från Fåglar, Paradisfågens Förlängda, Gula, Gulbruna, Silofjädrar, Hägens Nattfjädrar, Silvervista och Svarta, Strutsfjädrar, Ving och Stjärtfjädrar och afrikanska strutshanar. Fjäderbuska bärs numera endast av general, stabsofficerare och konungens adjutanter till parad, men var förr vida mer allmän. Typiska fjäderbuskar är tuppfjädrar hos vissa italienska soldater. Valrossvarelser ska mördas för hud, späck, betar. Stora, mörka popplar reser med kraftfull precision rakt upp mot sky, konungsligt värdiga och sköna. Väldiga, rikt vitblomliga kastanjer vänder ut sin varma, mjuka charm, drottning och moderligt.